Jag heter Josefin Knave, 24 år gammal och väntar mitt första barn. I den här serien ska du följa mig genom min graviditet. Hej! Nu är vecka 30... Vilken vecka är det? 38, nej 37. 36? Ja, 36 är det. Hej! Nu är jag i vecka 36. Och jag håller på att bli galen. För nu är det ju inte så himla långt kvar till vecka 40. Bebisen kommer ju, eller är beräknad till slutet av vecka 40. Och det är alltså typ 5 veckor kvar. Men det finns ju ingenting som säger egentligen att bebisen kommer komma på det beräknade datumet. Jag har googlat sönder det här. Och 4,6% ungefär av alla bebisar föds på det datumet som man har blivit som man har fått genom ultraljud och så. 4,6%, det är inte jättemånga bebisar. Och det verkar väl som att de flesta bebisarna föds inom det här tidsspannet, antingen 2 veckor innan vecka 40 eller till 2 veckor efter. När kommer vår bebis då? Jag vill jättegärna veta det. Alltså jag har inga problem med att gå till vecka 43. Bara jag får veta att då kommer bebisen då. Jag vill planera det här. Det här är inte bra för en planeringsperson som mig. Och om man kollar igenom mina senaste googlingar på telefonen så är det så här. Föda för tidigt. Vad hittar vi här? När blir man igångsatt i Stockholm? Ja. Har aldrig känt en sammandragning vecka 36 har vi också. Alltså jag googlar efter tecken på att man är en sån som går över tiden. Eller tecken på att man är en sån som föder lite tidigare. Eller jag vet inte, ett tecken på att man kommer föda på beräknat födelsedatum. Ge mig någonting, jag håller på att bli galen. Eftersom att jag bor med Martin så bollar jag det här mycket med honom. Han är ju helt inställd på att bebisen kommer sista möjliga datum. Men nu känner jag att Martin är så himla lugn med det här för att han tycker att vi har all tid i världen för bebisen kommer ju inte förrän i vecka 43. Så att nu vill jag att bebisen ska komma. Låt säga den 20 juni. Så här i början av vecka 40, slutet av vecka 39. Bara för att på något sätt så här känna att jag kan säga haha, vad jag sa. Bebisen kunde komma när som helst. Där ser du Martin. Ja, jag är ju en helt normal gravid person. Inte alls sinnessjuk. Nej, jättekul det här. Nej, det vore kul om du lilla bebis ville lyda mig och titta ut. Någon gång nära det beräknade datumet. Vad säger du om det? Det är väl en bra idé. Okej? Ingen reaktion. Undrar om jag ska tolka det som ett ja eller nej. Vi tar en liten titt på magen. Så här. Vad har vi den? Känns inte som att den har... Ja, men det känns som att den har växt. Men det är inte det här att det liksom spänner och är jobbigt hudmässigt längre. Den kanske växer i någon annan sorts form. Lite på bredden kanske. Eller? Ja. Det är spännande att se hur stor den blir. Nu står jag i vårt badrum. Och här är skötbordet som jag berättade om förra veckan. Som vi fyndade för 50 spänn. Fyndar man ett skötbord för 50 spänn så kan man ju se tusan på att det finns lite skavanker. Och jag tror att jag har drabbats av någon form av pysselmani under graviditeten. Jag vet inte om det har något med boendet att göra eller vad det är. Men jag vill typ sy och fixa grejer hela tiden. Nej, jag är inte jättebra på att sy och fixa grejer. Men jag vill göra det ändå. Men då har jag i alla fall fått för mig att jag ska sy en ny dyna till det här. Okej, nu har jag alltså fått till något sorts fodralaktigt här till slut. Och nu är alltså utmaningen att få på den här på den här. Så ja, nu kör vi då.
Okej, vi har ett resultat! Tada! Kolla! Det här är alltså sånt där tyg som är vattenavstötande, vilket känns superbra och passande. Och så har vi lite plats för blöjor och grejer där under. Helt sjukt att liksom ha blöjor. Det känns inte riktigt som att vi har en bebis än, men det har vi ju på sätt och vis i magen. Det var allting för den här gången. Glöm nu inte att kommentera och prenumerera här nedanför. Så ses vi som vanligt nästa vecka. Hej då!